Oftast har människor en starkare tro på sin egen förmåga än sina arbetskamraters. Hur hanterar man det i en organisation? Nej, men så brukar det alltid vara. Man tror att man är, levererar väldigt bra. Men det är ju, tycker jag, att man är i en grupp, man diskuterar, man ger feedback. Feedback är ju en av de viktigaste delarna just i arbetslivet, och kunna ge feedback till en kollega, till sin chef. Chefen kan ge feedback. Så feedback är ett sätt, tror jag, att kunna hantera det. Då kanske man får en balanserad bild av sin egen förmåga också. Tror du att hög lön eller trivseln på arbetsplatsen är viktigast för de anställda? Nej, trivseln. Helt klart. Varför då? Nej, men det är trivseln som du går till. Du går inte till jobbet och säger, shit vilken hög lön jag har, det kommer jag spara sig av. Det är trivseln och det du kan uppnå, att du når dina mål eller når gemensamma mål. Man trivs, utvecklas, det är det som gör att man går till arbetet. Och på vissa arbetsplatser finns ju policies kring kärleksrelationer mellan kollegor. Hur ser ni på SI kring det? Nej, men är man i direkt nära relation eller jobbar tillsammans, så kan man nog inte vara ett par eller kärleksrelationer, nej.